Hej! Hej! Välkomna till Pantoffel TV:s andra video. Dagens challenge är... En cocktail som innehåller alla vitskor vi kunde hitta i Åkes kylskåp. Björnbärskräm blandat med hemska räksåsen. En cinnamon challenge med våra egna regler. 20 stycken marshmallows. Vita. Och sist men inte minst, salta pinnar. Så challengen är att vi ska göra allt detta så snabbt som möjligt. Och den som vinner får 150 kronor. Så det är mycket som står på spel här. Ska vi ta tag och börja? Ska, ja. Är ni redo? Jag är aldrig redo. Jag är redo. Men ja. Okej. Okay. Är ni beredda? Förlåt. Okej. 1, 2, 3. Åh fy fan. Åh fy fan. Åh fy fan. Mumsigt. Jag trodde att det skulle vara så äckligt. Jag höll på att spy. Det är rom i. Färdigt. Du bara dricker med spott ut det. Alltså. Jag kan inte välja det. Och det är så äckligt. Skål, krabba. Ja, okej. Alltså det är ändå gott att bara smutta på det. Ja. Jag hör det. Okej, nu är det mycket kvar. Jag kan komma till det. Oj. Va? Oj, shit, det är jättemycket kvar. Blanda inte glass och proviva. Alltså det går... Okej, okay, mitt är borta. Vad god. Det är faktiskt ganska god. Bra där. Nej, där. Vad är det? Nej. Jag gillar räkor och sånt. Det är bara... Alltså det jobbiga med den blir... Åh, det är så nice. Det var blandat. Alltså det är en jävla drickande gick. Det är jävla snurrig. Jag sa fram emot typ det faktiskt. Det är typ små grejer från räksalad. Räksåsen. Det var inte gott alltså. Åh,
Kanel. Kanel, kanel, kanel. Det luktar så jävla äckligt här nere. Jag träffar typ inte ens påsen. Åh nej, åh verkligen. Jag hatar mig med det. Det är inte en bra taktik. Din jäv! Åh, klart, du måste ha. Jäv! Yay, man! Kan man inte skippa på något vis och typ förlora någonting? Dum i huvudet alltså. Jag fattar inte det. Han får in mat hemma. Nej, kan man inte hamna trea. Snälla, kan man toppa över det här? Ja. Oh, jag vill börja på dem. Nej. Käkar samma. Jag bryr mig inte att jag kommer att förlora. Nej! Vänta! Ja. Åh, shit, jag vill typ dö. Det här var ju trevligt.
Fuck you! Oh. That. Oh. I do. Hur fan kunde du äta de marshmallows så här? Jag vet inte, jag bara tänkte vad fan. Åh, oh, jag fan alltså det är... Jag håller på att vad härligt med pengar. Det är smak svaghet. Ja. Det är så jävla äcklig konsistens så det vad fan är det här? Vem fan kom på det att det skulle vara en bra idé att äta typ gummi? Ja, jag förlorar. Jag kan ta en sån pinne här så. Mm. Åh, vad torrt det var. Så det här var någonting speciellt. Mm. Jag tror ingen av oss förväntade att den där cocktailen i början skulle vara så. Ja, för grund och äcklig som den var. Men hoppas ni har kul när jag tittar på det här.